Det är nu 10 år sedan som min väninna och jag började vår vandring, pilgrimsvandring i Frankrike och ner genom Spanien. Vi började i södra Frankrike vid foten av Pyrenéerna i Sankt Johannes by. Vi hade vandrat mycket på hemmaplan. Vi hade införskaffat ryggsäck, sovsäck, reselakan, vandringsskor, plåster och virom. Vi hade till och med provgått i värme 2,5 mil på Billingeleden med fullpackade ryggsäckar. Vi var beredda. Strax innan vi gav oss av hemifrån Skövde skickade min son med mig en tanke. En tanke som vi kom att upprepa gång på gång under vår vandring. Kämpa när det är svårt. Njut när det är vackert. Orden bar oss ända till Burgos. Under vandringen kom vi på att vi trivdes bäst att gå där det var kuperat. Att efter att en backe var besegrad sätta sig, ta det lugnt, lufta tårna, byta tröja och dricka vatten. Det är underbart. På slätten tappade vi fart och gnista och det var svårt att hitta viloplatser. Utsikten, vyerna, de storslagna vidderna, det gjorde något med oss. Härlighetens berg, förklaringens berg. Nyss lyssnade vi till texten ur Matteus. Jesus och lärjungarna är uppe i norr, uppe bland bergen, på gränsen mellan Libanon, Syrien, Jordanien och Palestina. Uppe på Hermons höjder som kan ha snö på topparna året om. Uppe vid Caesarea Filippo, där källor springer fram ur bergen. Friska vattenfall, där Jordanfloden har sin källa. Underbart vacker natur. Underbara vyer. De är förberedda. De har vandrat med Jesus en längre tid. Nere bland Galileens kullar, runt Genesarets sjö, utmed Jordanfloden. De har lyssnat till Jesu undervisning. De har sett honom göra underverk. De har blivit utsända 2 och 2 att praktisera evangeliet i olika städer och byar. Nu har Jesus tagit med dem bort en tid. Här med vardagen bakom sig får de tid för reflektion. För 6 dagar sedan har Jesus frågat dem om hur de ser på honom. Då svarade Simon: du är Messias, den levande Gudens son. Från den stunden fick Simon namnet Petrus. När Jesus svarade: salig är du. Det är Fadern som har uppenbarat detta för dig. Du är Petrus, klippan. På den klippan ska jag bygga min kyrka. Nu, 6 dagar senare, har Jesus tagit med Petrus och bröderna Jakob och Johannes upp på en bergstopp där de var ensamma. Där uppe ser de Jesus förvandlas. Hans ansikte ljust som solen. Hans kläder vita som ljuset. Det är som om allt de har lyssnat till i berättelsen om Mose under vandringen i öknen med hela Israels folk nu står framför dem. För Mose gick också upp på ett högt berg, Sinai. Hans ansikte lyste som solen när han kom ner till folket med de 2 stentavlorna, 10 Guds bud. Och nu får de se Mose står där och samtalar med Jesus. De ser också Elia.
Han som var profeternas profet. Han som aldrig begravdes utan blev upptagen direkt till himmelen från ett högt berg. Där står de tre och samtalar. Vilken syn! Vilken upplevelse! Så magiskt! Petrus vill stanna tiden. Hålla kvar ögonblicket. Jag kan göra tre hyddor för dig. En för dig, en för Mose, en för Elias. Och då sänker sig ett lysande moln över dem och en röst som säger: detta är min älskade son. Han är min utvalde. Lyssna till honom. Inte konstigt att Petrus, Jakob och Johannes blev förskräckta och kastade sig till marken. Samma röst, samma ord som när Jesus döptes. Som vid inledningen av Jesu verksamhet. Men nu ett tillägg. Lyssna till honom. Petrus har nyss tagit mod till sig och vågat bekänna att Jesus är Messias, den som folket längtat efter, den som både lagen och profeterna talat om. Nu bekräftar en röst från himmelen det. Jesus är Messias. Jesus förklaras. Och visst var det bra att de här tre lärjungarna var med, så att också vi fått det bekräftat. Jesus är Messias. Jesus är fortsättningen på Guds uppenbarelse i lagen och profeterna. Jesus har till och med kommit för att fullborda lagen och profeterna. De tre lärjungarna ville stanna kvar. Men Jesus tar med dem ner för berget, ner i vardagens alla bekymmer och glädjeämnen. Härlighetens berg, förklaringens berg. Berget, utsikten, vyerna, de stora vidderna gör något med oss. Blir sinnena öppnare? Blir tanken friare? Förändras perspektiven? Stort blir smått och smått blir stort. Vilka förklaringsberg har du fått uppleva? Jag tänker på scout och ungdomsläger. På samtal med en vän. På förklarande diskussioner med lärare och kollegor. På gudstjänster. Jag tänker på sång och musik. I samtalsgruppen. På promenader med kaffe och macka i ryggsäcken. Sommarlov. Semester. Kvällstopp. Vilka förklaringsberg har du fått uppleva? Förklaringsberg och förklaringsstund. De finns där. Vi kan stanna upp, men inte stanna kvar. Vi kan begrunda dem och lägga dem som varma minnen i våra hjärtan. Minnen som kan dyka upp helt plötsligt och påminna oss. Minnen som vi medvetet kan plocka fram när det känns tungt och svårt att gå. Minnen som kan motivera oss framåt, steg för steg, förnya oss, förändra oss och ge oss en riktning. Kämpa när det är svårt, njut när det är vackert. Jesus tog med sig lärjungarna upp på berget. Jesus gick med lärjungarna ner för berget. Jesus finns med också dig och mig, både på förklaringsbergen och i vardagen.
varje dag till tidens slut, oavsett hur det känns.